Hejsan! Jag ska visa er hur ni installerar Nyafos glasklienten på er Mac. Det är ju nämligen så att det kan vara lite småstruligt att fixa det eftersom att den gamla klienten gärna vill försöka blockera ny installation. Jag börjar med att se till, här nere har jag nämligen min First Class-klient liggande i dockan, att se till att den är avstängd. Ni ser en liten prick under, visar att den är aktiv. Så då kan jag ta och kontrollklicka och avsluta. Så. Sen ska jag gå till Finder och i Finder in på program. I program har ni ett litet roligt program som heter App Cleaner. App Cleaner är ett avinstallationsprogram. Det ska vi använda här nu. Och det är väldigt enkelt att använda. Man startar den. Och sen tar ni helt enkelt ikonen till det program ni vill avinstallera. I det här fallet First Class. Och så drar jag det och släpper. App Cleaner letar rätt på alla filer som är associerade med programmet. Och sen får ni välja att avbryta eller radera. Och här ska vi radera givetvis. Så, First Class är avinstallerat. Då kan jag ta och stänga App Cleaner. Jag kan stänga Finder. Men det ligger fortfarande en liten ikon kvar här nere. Den vill jag ha bort. Och då kontrollklickar jag igen. Alternativ. Och ta bort från dock. Så, borta. Nu har jag förberett så nu kan jag ta och nyinstallera. Och det gör jag genom att gå in i en webbläsare. Jag går in på nedladdningssidan. Vilket är mail.edu.falkenberg.se. Och väljer download. Här ligger senaste versionen av First Class-klienten. Som fungerar i vår First Class-miljö. Jag klickar på ladda ner. Och här uppe ser vi att det laddar ner. Jag har fått den till mina nedladdade filer. Jag kan nu ta och stänga webbläsaren. Så går jag ner hit till hämtade filer. Där ligger den. Och jag dubbelklickar på den. Dubbelklickar igen. Väljer öppna. Och så dyker det upp ett litet fönster här bakom. Då kan jag stänga det över fönstret. Jag klickar fortsätt. Det är en liten installationsprocedur här. Det är bara att köra igenom den. Fortsätt. Jag godkänner. Och jag väljer installera. Och ja, jag vill lägga till First Class-klienten i dockan igen. Där har vi den. Programvaran installerades framgångsrik. Då kan jag trycka på avbryt. Och här har jag det vanliga loginfönstret. Det kan vara på det sättet att ni inte ser någonting här nere på server. Och då måste vi fylla i serveradressen. Jag klickar på avancerat. Ställ in. Server. Och fyll i mail.edu.falkenberg.se. Här under de här tjänstinställningarna kan jag också fylla i mitt användar-ID. Och då kommer det hänga med så det finns med där varenda gång jag öppnar First Class. Det är ganska bekvämt när man har en personlig dator. Lösenordet rekommenderar jag inte att man fyller i där. Det sänker säkerheten. Jag trycker spara. Klickar vilka avancerat. Och nu är det färdigt att använda. En sista liten sak vi ska göra är att vi ska rensa upp lite efter installationen. Jag går in i Finder och om jag tittar här nere så ser jag nämligen att First Class finns här som en liten enhet. Och då ska jag helt enkelt bara mata ut den. Så. Då är det färdigt.